Mitt namn är Anna Bergström. Jag är 59 år gammal och bor ensam i mitt lilla hus i Stockholm. Min man dog för 8 år sedan. Sedan dess bor jag ensam i det här huset. Jag har bara en son. Han heter Daniel. Daniel flyttade till Kanada för många år sedan. Han sa att det var en stor chans. En ny början. Ett bättre liv. Jag var stolt över honom. Men jag var också mycket ledsen. Jag log när jag tog farväl av honom. Men när dörren slog igen stod jag kvar länge. Jag tittade ut i den tomma hallen. Det kändes som om allt plötsligt blev tungt. Nu bor Daniel i Kanada. Där bor han med sin fru Sara och 2 barn. Jag känner barnen bara från foton. På bilderna skrattar de. De håller leksaker i händerna. Ibland står de i snön. Ibland framför ett stort hus. Jag ser på bilderna och försöker tänka på hur deras röster låter. Ibland talar jag tyst med fotografierna. Då säger jag, ni har blivit stora. Jag vet att de inte kan höra mig. Jag vet också att de inte känner mig. För dem är jag bara en främmande kvinna. Daniel har ett bra liv. Han har ett stort hus och ett bra jobb. Han säger att han är lycklig. Och jag vill tro honom. En mamma vill alltid tro att hennes barn mår bra. Men medan han bor där, bor jag här ensam. Varje dag är nästan likadan. Det är som om tiden går runt i en cirkel. Jag vaknar tidigt, ofta före solen. Ibland ligger jag kvar en stund i sängen. Jag lyssnar noga. Kanske ett ljud, ett steg, en nyckel i dörren. Något som visar att jag inte är ensam. Men jag hör bara klockans tickande eller bilar ute på gatan. Då stiger jag upp, jag tar på mig morgonrocken och går till köket. Jag kokar vatten och gör te. Det gör jag varje dag. Efter det städar jag huset. Jag torkar damm, jag sopar golvet. Jag flyttar runt saker. Jag vet att ingen kommer och ser det. Men om jag inte städar får jag för mycket tid att tänka. Och det är farligt. För mycket tänkande gör en ledsen. Det kan hålla en vaken på natten eller plötsligt få en att börja gråta. Därför håller jag mig sysselsatt. Jag lagar mat åt mig själv. Oftast enkla saker. Ibland dukar jag bordet fint som om någon skulle äta med mig. Då märker jag det och skrattar lite. Men skrattet låter annorlunda i ett tomt rum. På kvällen sitter jag ofta i vardagsrummet. TV:n är på. Inte för att jag tittar, utan för att höra röster. Röster fyller rummet, även om de inte är för mig. Ingen kommer för att hälsa på mig. Förr sa grannarna ibland ett snabbt hej. Men med tiden blir man osynlig. Alla har sitt eget liv, sina egna bekymmer. Till slut frågar ingen om man finns kvar. Daniel ringer mig inte ofta. När telefonen ringer slår hjärtat snabbare varje gång. Mina händer blir varma. Ibland är det bara reklam. Eller ett fel nummer. Då stannar jag till ett ögonblick. Det känns som om någon knuffat mig. Ibland är det Daniel. Då hör jag hans röst. I några minuter känns allt lättare. Han frågar hur jag mår. Jag säger alltid, bra min pojke, allt bra. Jag ljuger inte helt, men jag säger inte heller hela sanningen. Jag berättar inte hur långa kvällarna är. Jag berättar inte att jag ibland tar fram hans gamla jacka. Bara för att känna någonting av honom. Han har sitt eget liv. Jag vill inte tynga honom. Ibland skickar han mig pengar. Jag behöver dem egentligen inte. Men de är ett tecken. Ett tecken på att han inte helt har glömt mig. Ibland säger han, mamma, jag kommer snart. Varje gång han säger det blir det varmt i mig. Jag ser framför mig hur han står vid dörren, hur jag gör te till honom, hur vi skrattar tillsammans. Men han kommer aldrig. Och varje gång veckor går blir ljuset i mig lite svagare. Ändå väntar jag på honom. Jag älskar honom mycket.
Han är min son, även om han inte ringer, även om han lovar och inte kommer. Han förblir min Daniel. Jag förvarar hans gamla foton i mitt rum, i en låda. Jag öppnar den långsamt, som om något ömtåligt låg där. Jag tittar på bilderna varje dag. På en är han omkring 5 år. Han har smutsiga knän och ett stort leende. På en annan bär han kostym. Det är hans examen. Han ser stolt ut. Och så finns det ett foto från hans första dag i Kanada. Det skickade han till mig då. På varje bild ser jag pojken jag uppfostrade. Ibland undrar jag var han tog vägen. Jag undrar när pojken som höll min hand blev en man som sällan ringer. Och ibland hör jag i mitt huvud hans gamla röst. Mamma, jag är strax tillbaka. Förr kom han alltid tillbaka. Nu väntar jag och dörren förblir tyst. En dag, en eftermiddag som först var helt vanlig, knackade någon på min dörr. Knackningen var tydlig och fast. Den var varken snabb eller osäker. I en sekund trodde jag att jag inbillade mig. Besök kom väldigt sällan. Mitt hjärta slog först långsamt och sedan allt snabbare. Jag stannade mitt i vardagsrummet och lyssnade noga. Då knackade det igen. Min andning blev ytlig. Jag gick långsamt mot dörren. Jag var rädd att ögonblicket skulle försvinna om jag rörde mig för fort. När jag öppnade dörren stod han framför mig. Daniel. I ett kort ögonblick kunde jag inte säga något. Jag bara tittade på honom. Jag sökte efter pojken han en gång var i hans ansikte. Samtidigt såg jag mannen han är nu. Han log. Det var leendet jag kände så väl. Han sade mitt namn som om han aldrig varit borta. Jag viskade, Daniel, du kom verkligen. Min röst skakade fast jag ville vara lugn. Han nickade och tog ett steg närmare. I det ögonblicket kunde jag inte hålla mig längre. Jag kramade honom hårt, mycket hårdare än jag hade planerat. Mina ögon fylldes med tårar. Hans doft var annorlunda än förr. Men han var ändå min son. Han såg bra ut, han såg trygg ut, han såg lycklig ut. En del av mig var mycket stolt över honom. Jag släppte in honom och stängde dörren bakom honom. Då visste jag att den här dagen skulle bli annorlunda. I köket gjorde jag te. Mina händer skakade lite när jag tog kopparna ur skåpet. Daniel satte sig vid bordet. Han såg sig om. Det var som om han både mindes och jämförde. Vi satt mitt emot varandra. Ett ögonblick sade vi ingenting. Sedan frågade jag om Sara. Jag frågade om barnen. Mina frågor kom snabbt. Nästan för snabbt. Jag ville ta igen alla år utan honom. Han svarade lugnt. Han sa att de mådde bra. Barnen växte, sa han. Sara arbetade mycket. Jag lyssnade noga på varje ord. Hans ord var mycket viktiga för mig. Jag ville minnas allt. Jag ville vara en del av hans liv. Åtminstone för den här stunden. Sedan frågade jag honom varför han hade kommit. När jag ställde frågan kände jag en liten rädsla i bröstet. Jag var rädd för hans svar. Jag var rädd att detta vackra ögonblick skulle ta slut. Daniel såg på mig länge. Sedan sa han att han saknar mig. Han sa att han oroar sig för mig. Jag bor här ensam. Hans röst var lugn. Den lät förnuftig. Den lät nästan kärleksfull. Jag ville tro honom. Han sa att jag blir äldre. Det är inte säkert för mig att bo ensam i det här gamla huset. Hans ord gjorde ont. Inte för att de var fel, utan för att de kanske var sanna. Han pratade om Kanada. Han pratade om ett nytt liv. Han sa att jag skulle bli lycklig där. Jag skulle ha mitt eget rum. Jag skulle kunna se barnen varje dag.
Medan han talade såg jag bilder i mitt huvud. Snö, skratt, ett bord fullt med människor. Men jag såg också mitt hus, väggarna, rummen, de kände hela mitt liv. Jag sa långsamt till honom att detta är mitt hem. Jag sa att jag föddes här, att jag gifte mig här, att hans far levde här och dog här. Min röst var låg men bestämd. Jag hoppades att Daniel skulle förstå mig. Daniel såg allvarlig ut, nästan sträng. Han sa att huset är mycket gammalt. Det är inte bra för mig. I Kanada skulle jag ha allt jag behöver. Sedan sa han att även Sara vill att jag ska komma. När han sa det kände jag hur något mjuknade i mig. Kanske var det trötthet, kanske var det längtan, kanske var det bara hoppet om att inte vara ensam längre. Jag såg på min son. Jag hade saknat honom så länge. Jag tänkte att detta kanske var min sista chans i livet. Jag sökte efter kärlek i hans ögon och för ett kort ögonblick trodde jag att jag såg den. Den natten kunde jag knappt sova. Efter att Daniel gått in i gästrummet satt jag länge kvar i vardagsrummet. Ljuset var svagt, skuggorna på väggarna såg längre ut än vanligt. Jag hörde varje ljud i huset. Det svaga knaket i träet, det svaga surret från kylskåpet. Jag undrade hur många nätter jag redan suttit så här. Daniels ord gick runt i mitt huvud. Kanada, nytt liv, trygghet, familj. Jag upprepade de orden om och om igen i mitt huvud. Det kändes som om orden var främmande. Samtidigt så tänkte jag på mitt hus. Jag såg mig som ung kvinna. Jag gick första gången genom den här dörren. Min man höll min hand. Jag mindes vårt skratt, små gräl, kvällar i soffan. Vi var trötta men lyckliga. Jag tänkte på Daniels barnrum, på teckningarna på väggarna, på hans små skor i hallen. Allt det hade hänt här. Hur skulle jag bara kunna lämna det? Jag undrade om Daniel förstod det. Eller såg han bara det som fanns nu? En gammal kvinna i ett gammalt hus. Jag undrade också om han verkligen ville ta med mig. Eller om han bara trodde att det var rätt. Om och om igen frågade jag mig. Vad ska jag göra? Jag ville inte åka. Men Daniel var min enda son. Dessa två tankar stod mot varandra. Jag hittade ingen väg mellan dem. Till slut somnade jag. Jag var trött av allt tänkande. Jag drömde om Daniel som liten pojke. Han höll min hand. Han frågade om jag skulle följa med. Nästa morgon vaknade jag tidigt. Solen sken in genom fönstret. Ett ögonblick visste jag inte var jag var. Sedan hörde jag steg i köket. Daniel var redan vaken. Vi åt frukost tillsammans. Stämningen var lugn, nästan kylig. Daniel talade om hur praktiskt allt skulle vara om jag bodde hos dem. Sedan sa han att vi borde sälja huset. Han sa det rakt ut, utan att tveka. Han sa att jag inte längre behöver huset. Jag skulle bo hos dem. Jag kunde använda pengarna för mitt nya liv. Jag såg på honom. Jag försökte höra mer än bara förnuft i hans ord. Han log. Hans leende var varmt, nästan övertygande. Två röster kämpade inom mig. Den ena sa att det var fel. Den sa att jag måste vara försiktig. Man kan inte bara sälja ett helt liv. Den andra rösten sa, det är din son. Han menar väl, du måste lita på honom. Jag tänkte på hur ofta jag varit ensam, hur ofta jag väntat på hans samtal. Jag tänkte på hur fint det vore att höra barnröster på morgonen. Kanske älskar han mig verkligen. Kanske är detta hans sätt att ta hand om mig. Så sa jag ja. Ordet var tyst, men det kändes väldigt slutgiltigt. Efteråt kände jag lättnad, men också rädsla. Vi talade om vad som måste göras.
Daniel tog hand om det mesta. Han ringde, han ordnade, han bestämde. Jag lät honom göra det. Jag var nästan tacksam att slippa göra allt själv. När huset var sålt kändes det overkligt. Jag såg på de tomma rummen. Jag sa till mig att jag snart kommer tillbaka. Men jag visste att det inte stämde. Daniel tog pengarna. Jag sa till mig att det är okej. Det är för vårt gemensamma liv. Jag packade min väska långsamt. Jag tog bara det viktigaste. Foton, kläder, små saker som gav mig trygghet. När vi lämnade huset vände jag mig om en sista gång. Jag sa ingenting. Men inom mig tog jag farväl av allt jag en gång varit. Morgonen för vår avfärd var kylig. Luften kändes tung. Det var som om den bar alla mina tankar. Jag steg upp tidigt. Daniel sov fortfarande. Jag gick långsamt genom huset. Jag ville se allt en gång till. Varje rum kändes annorlunda. Det var som om väggarna frågade varför jag går. I köket stannade jag. Jag lade handen på bordet. Vi hade suttit här så ofta. Jag såg min man framför mig. Han satt vid bordet och läste tidningen. Jag hörde Daniels röst från barnrummet. Jag sa till mig att minnen kan följa med. Jag sa till mig att de inte stannar på väggarna. Men mitt hjärta trodde inte helt på det. Då kom Daniel. Han bar min väska. Han sa att vi måste åka. Vi behöver gott om tid. Jag nickade och följde honom ut. Dörren slog igen bakom oss. Ljudet gjorde ont. Det lät slutgiltigt. Resan till flygplatsen var tyst. Daniel tittade ofta på sin mobil. Han skrev meddelanden. Jag tittade ut genom fönstret. Stockholm gled förbi mig. Gator jag kände. Platser där jag handlat förr. Människor gick till jobbet. De levde sitt vardagsliv. Jag undrade om de visste att jag lämnar min stad. Kanske för alltid. I bilen talade Daniel om Kanada. Han sa att allt är väl ordnat där. Han sa att det är vackert där. Jag lyssnade och nickade. Men mina tankar gick hela tiden hem igen. När vi kom till flygplatsen var det mycket ljud. Människor sprang fram och tillbaka. Många röster hördes. Utrop ekade i hallen. Jag höll mig nära Daniel. Jag var rädd att tappa honom om jag släpper. Han gick snabbt. Han visste exakt vart han skulle. Jag försökte hålla hans takt. Men mina ben blev tunga. Daniel vände sig mot mig. Han sa att jag skulle sitta och vänta. Han skulle hämta en rullstol. Vägen var för lång för mig. Hans röst lät bestämd men omtänksam. Jag ville inte säga emot. Jag satte mig på en stol nära de stora dörrarna. Jag såg efter honom när han gick iväg. Han sa att han är tillbaka om 5 minuter. Jag sa okej. Jag låg. Jag ville visa att jag litar på honom. Medan jag satt där såg jag människor gå förbi. Familjer, par, människor ensamma med sina väskor. Några skrattade, några såg trötta ut. 10 minuter gick. Daniel kom inte tillbaka. Jag sa till mig att det finns många människor. Kanske måste han vänta. Jag höll mig lugn. Mer tid gick. Min blick sökte om och om igen mot dörren han gått igenom. 30 minuter hade gått. Mitt hjärta slog snabbare. Jag kände oro, men jag ville inte känna den. Jag såg på varje ansikte. Jag sökte efter Daniel, men han var inte där. Jag sa till mig, han är min son. Han skulle inte lämna mig här. 45 minuter hade passerat. Jag satt fortfarande på stolen. Mina händer var hårt flätade i varandra. Ljuden omkring mig blev högre. Eller kanske hörde jag dem bara starkare. Jag kände mig plötsligt mycket liten i den stora hallen. 1 timme gick. Mitt hjärta dunkade så hårt att jag hörde det i öronen. Jag var rädd. Men jag höll fast vid en tanke. Daniel kommer tillbaka. Jag kunde inte föreställa mig något annat.
Jag satt fortfarande på stolen. Det kändes som om jag inte kunde röra mig. Mina ben kändes tunga. Mina händer låg stilla i knät. Runt mig fortsatte allt att röra sig. Människor kom. Människor gick. Väskor rullade över golvet. Jag hörde gång på gång utrop. Men orden nådde mig inte riktigt. Min blick sökte om och om igen mot den stora dörren. Den här dörren hade Daniel gått igenom. Varje gång den öppnades höll jag andan. Varje gång hoppades jag få se honom, hans ansikte, hans leende, hans hand som vinkar åt mig. Men varje gång var det en främmande människa. Jag sa till mig själv om och om igen att jag måste vara lugn. Daniel hade sagt att han kommer tillbaka. Han är min son. En son gör inte så. Dessa tankar hjälpte mig. De skyddade mig från att gå sönder. Men ju längre jag väntade, desto svagare blev de. Efter en stund såg jag mig omkring mer noga. Jag såg en mamma med en liten pojke. Pojken drog i hennes jacka. Jag såg ett äldre par. De talade tyst med varandra. Jag undrade om de också var rädda. Om de också väntade på någon. Jag undrade om någon tittade på mig och tänkte att jag var vilse. Minuterna kändes väldigt långa. Det var som om tiden med vilja gick långsammare. Jag tittade gång på klockan på väggen. Varje gång hoppades jag att jag misstog mig. Att det inte hade gått så mycket tid ännu. Men klockan visade sanningen. 1 timme var redan förbi. Mitt hjärta slog snabbt och oroligt. Jag kände något kallt i bröstet. Jag försökte andas lugnt, som förr när jag var nervös. Jag viskade tyst till mig själv. Daniel kommer snart tillbaka. Han behövde bara ordna något. Kanske fanns det ett problem. Kanske måste han vänta. Jag letade efter varje förklaring som gav mig hopp. Jag tänkte på vårt samtal på morgonen. På hans leende. På hans ord om att han bryr sig om mig. Varför skulle han ljuga? Varför skulle han lämna mig här? Medan jag satt där märkte jag hur kroppen reagerade. Mina axlar var spända. Mina ögon sökte hela tiden. Jag kände mig mycket trött. Så trött som om jag gått en lång väg. Ändå satt jag bara still. Till slut började jag tala tyst. Bara för mig själv. Jag sa hans namn. Om och om igen. Daniel. Daniel. Jag tänkte att han kanske hör mig. Ljuden runt mig blev tystare. I ett ögonblick kände jag mig helt ensam i den stora hallen. Då märkte jag att någon tittade på mig. En man i uniform stod inte långt bort. Han såg lugnt på mig. Hans blick var allvarlig men vänlig. Han gick långsamt mot mig. Han ville inte skrämma mig. Han ställde sig framför mig och frågade lugnt om jag väntade på någon. Hans röst fick mig tillbaka. Jag nickade. Jag sa att jag väntar på min son. Han ville hämta en rullstol åt mig. Vi skulle flyga till Kanada. Medan jag talade hörde jag själv hur svagt mitt hopp lät. Polisen lyssnade tyst på mig. Han avbröt mig inte. Sedan frågade han om jag hade ett foto av min son. Mina händer skakade. Jag öppnade min väska. Jag tog fram fotot som jag alltid bar med mig. Jag visade honom också min biljett. Jag ville visa att det fanns en plan. Att jag inte var galen. Polisen nickade långsamt. Han sa att jag skulle vänta här. Han skulle gå in och titta. Jag viskade ett tack. När han gick kände jag mig lite lugnare. Men också mer rädd. Jag följde honom med blicken. Precis som jag tidigare följt Daniel. Jag hoppades att åtminstone en av dem kommer tillbaka. Minuterna efteråt var de längsta i mitt liv. Jag satt där och försökte tänka på något annat. Men tankarna gick runt i cirklar. När polisen kom tillbaka förstod jag direkt.
innan han ens talade. Hans ansikte var allvarligt. Hans blick gjorde ont. Han satte sig långsamt bredvid mig. Sedan sade han tyst att han är ledsen. Han sa att min son redan gått ombord på planet, ensam. Planet hade lyft. Daniel hade inte tagit någon rullstol. I det ögonblicket kändes det som om golvet försvann under mig. I ett ögonblick kunde jag inte röra mig. Polisens ord hängde i luften men nådde inte riktigt in i mitt huvud. Det var som om tiden stod still. Mitt hjärta slog hårt en gång. Sen kändes det som om allt blev tyst. Jag såg på polisen och skakade långsamt på huvudet. Nej, viskade jag mycket tyst. Nästan som en andedräkt. Det är inte sant. Min son Daniel älskar mig. Han har sagt att han tar med mig. Min röst lät främmande. Den var svag och osäker. Men jag höll fast vid den. Polisen såg lugnt på mig. I hans ögon fanns inget tvivel, bara medkänsla. Han sa att han sett allt. Daniel hade visat sitt pass. Han steg ombord på planet ensam. När han sa det fylldes mina ögon av tårar. Jag försökte hålla tillbaka dem. Jag ville vara stark. Men det gick inte. Tårarna rann över mitt ansikte. Heta och utan slut. Något i mig gick sönder. Inte högt, inte plötsligt. Det skedde långsamt. Som glas som först får små sprickor och sedan går sönder. Jag började gråta. Först tyst, sedan allt starkare. Jag kunde inte sluta. Min kropp böjde sig framåt. Det var som om mitt hjärta blivit för tungt. Polisen satt kvar bredvid mig. Jag såg att också hans ögon blev våta. Han sa tyst att vissa människor glömmer sitt hjärta. De orden gick djupt in i mig. De var enkla, men de sa allt. Jag viskade mitt namn. Det var som om jag måste påminna mig själv. Mitt namn är Anna Bergström. Och polisen presenterade sig också. Han sa att han heter Robert Möller. Han är polis här. Hans röst var lugn och vänlig. Han sa att jag påminner honom om hans mamma. Hon dog för 5 år sedan. När han ser på mig tänker han på henne. Hans ord rörde mig, fast jag knappt kunde tänka klart. Sedan sa han att jag inte kan stanna här. Jag skulle bli sjuk. Han bad mig följa med honom, hem till honom. Hans fru är vänlig. Hon skulle laga mat åt mig. Jag skakade på huvudet. Jag sa att jag inte vill besvära honom. Jag kände mig liten och felplacerad. Som om jag saknade rätt att vara någonstans. Robert log svagt. Han sa att det inte är någon möda. Det är kärlek. Han sa att jag är som en välsignelse för honom. Dessa ord var främmande för mig. Men de gav mig lite styrka. Robert tog sin telefon och ringde sin fru. Han förklarade lugnt att han hittat en gammal kvinna på flygplatsen. Helt ensam. Övergiven av sin son. Han frågade om jag kunde bo hos dem. Jag hörde Olivias röst i telefonen. Den lät vänlig. Hon tvekade inte. Hon sa ja. Jag skulle komma. Den natten stannade jag i Roberts hus. Olivia kom med mat åt mig. Hon satte den försiktigt framför mig. Det var som om hon var rädd att skrämma mig. Hon talade till mig som en dotter, med respekt och värme. I det främmande rummet satte jag mig på sängen. Sedan lät jag allt komma ut. Jag grät över Daniel. Jag grät över mitt hus. Jag grät över mitt gamla liv. Men djupt inom mig kände jag också något annat. Dessa människor kände mig inte. Ändå gav de mig det jag behövde mest. Mänsklighet. Dagarna efteråt gick mycket långsamt. Det kändes som om de tog extra tid. Jag stannade hos Robert och Olivia.
Allt var nytt för mig, men jag kände mig inte vilse där. Huset var annorlunda än mitt hus i Stockholm. Det var modernare och ljusare. Ändå var det tyst. På morgonen hörde jag ljud från köket. Jag hörde Olivias steg. Jag hörde porslin. Dessa vanliga ljud gav mig en god känsla. Jag hade inte känt det på länge. Robert tog hand om allt. Han talade inte mycket om det. Han tog mig till läkaren. Han satt i väntrummet bredvid mig. Han frågade om jag var trött. Han köpte mina mediciner. Han ställde dem prydligt på bordet. För honom var det helt normalt. Hans omsorg gjorde mig ibland ledsen. För den kom från någon som inte skyldade mig något. Olivia var mycket respektfull mot mig. Hon frågade om mitt liv. Hon lyssnade på mig. Hon pressade mig inte. Ibland satt vi bara bredvid varandra. Vi sa ingenting. Och det var okej. Hon talade med mig som en dotter. Inte högt, inte för vänligt, men ärligt. Deras hem blev sakta också mitt hem. Jag började göra små saker. Jag hjälpte i köket. Jag vek tvätt. Jag satt i trädgården. Jag kände solen i ansiktet. I dessa stunder tänkte jag mindre på flygplatsen. Jag tänkte mindre på smärtan. Men på natten kom allt tillbaka. Då låg jag vaken i sängen. Jag tänkte på Daniel. Jag undrade om han tänkte på mig. Om han en dag skulle ångra det han gjort. Trots allt kunde jag inte hata honom. Trots allt älskade jag honom fortfarande. Jag bad för honom. Varje dag. Jag bad för hans själ. Jag bad för hans barn som han lämnat. Jag bad för Sara. Kanske visste hon inte vad som hänt. Jag bad också för mig själv. Jag ville inte bli bitter. Tiden hos Robert och Olivia förändrade mig. Jag märkte att kärlek inte måste vara högljudd. Kärlek syns i små saker. I en kopp te, i en filt någon lägger över dina axlar. Dessa människor var främlingar och ändå gav de mig mer närhet än jag känt på många år. Ibland satt jag i vardagsrummet och såg på Robert. Han läste eller ringde. Då tänkte jag på hans ord. Han hade sagt att jag påminner honom om hans mamma. Kanske var det ingen slump. Kanske förde livet oss samman av en anledning. Jag började förstå att familj inte bara är blod. Familj kan skapas där någon stannar. Där någon inte går när det blir svårt. Och medan dagarna gick blev mitt hjärta långsamt lugnare. Det var inte som förr längre. Men det gjorde inte lika ont som i början. En morgon började dagen lugnt. Ljuset föll mjukt genom fönstren. Jag märkte att Robert var annorlunda än vanligt. Han var tyst. Han verkade eftertänksam. Då ringde hans telefon. Jag såg hur hans ansikte ändrades. Han gick in i ett annat rum och stängde dörren. Jag hörde hans röst, men bara svagt. Jag kunde inte förstå orden. Ändå kände jag att det var något viktigt. När Robert kom tillbaka senare log han mot mig. Han sade att allt var i ordning. Jag trodde honom, precis som jag förr trodde min son. Men i hans ögon såg jag smärta. Jag förstod det inte. Det jag inte visste var detta. Planet som Daniel hade tagit hade störtat. Ingen överlevde. Daniel var död. Men Robert berättade det inte för mig. Han visste att jag fortfarande älskade min son. Trots allt. Även efter det Daniel gjort mot mig bad jag för honom. I mitt hjärta fanns fortfarande hopp. Jag hoppades att han en dag skulle komma tillbaka. Jag hoppades att allt bara var en dålig dröm. Dag efter dag gick lugnt förbi. En efter en. Jag stannade hos Robert och Olivia. Deras hus blev mitt hem. Deras vanor blev en del av mitt liv. Robert behandlade mig som sin mamma. Olivia gav mig respekt och värdighet. Jag kände mig inte längre som en börda. Jag kände mig behövd. Jag kände mig sedd.
Ofta satt jag tyst och bad. Jag bad för Daniels själ. Jag visste inte att han redan var borta. Jag bad för hans barn. Jag bad för deras framtid. Jag ville att de skulle hitta kärlek. Jag bad också att ingen mamma någonsin ska känna det jag kände på flygplatsen. En dag frågade Robert mig om jag ibland tänker på mitt gamla hus. Om jag vill åka tillbaka. Jag såg på honom. I det ögonblicket förstod jag hur mycket mitt liv hade förändrats. Jag sa att jag har förlorat det huset, men jag sa också att jag har hittat ett nytt hem här. När jag sa det kändes det rätt. Daniel var borta, men jag hade funnit en son som stannade, inte genom blod, utan genom medkänsla. I mitt hjärta fanns fortfarande sorg, men den var inte längre ensam. Tacksamhet fanns också där. Så levde jag vidare, inte så som jag hade planerat. Men med vissheten att kärlek ibland visar sig där man minst väntar den.